I det här laboratoriet... Nu börjar jag. Här finns STEC. STEC står för European Research... Nej, Space också. Okej, det som var så bra. Alla uppsändningar är ju spännande, med eller utan astronaut. Ja, just det. Sen då? Nu ska vi prata med Daniel Gerhardsson. Han vet mer om det här. Gerhardsson! Hej och välkomna tillbaka. STEC är ju som ett stort... labb. Hej och välkomna tillbaka. Där allt från rymdkomponenter till satelliter testas. Hej och välkomna tillbaka till STEC. Nu ska vi få tänk att få bli astronaut. Forskare och tekniker. Och de finns här på STEC där de testar och... Det var så bra i början. Och... titta, titta. Vi tar den igen då. Era olika regler, de ser ni här. Så jag måste nu sätta på mig gummistövlar.